Mellan hästar två Caviar from Mine. Här kommer fyra. Här kommer tre Marco Toro och fem Borsa Diablo. Kör nu om täten, två Caviar from Mine, tre Marco Toro utvändigt där bakom, åtta Savile Row, fem Borsa Diablo. Ur svängen två Caviar from Mine i ryggen åtta Savile Row. Tredje nu tre Marco Toro. Där i andra spår fem Borsa Diablo. Vi kommer upp till de första 500 km tiden 11,0. Tiden på två Caviar from Mine. Nu är det fem Borsa Diablo i ledningen via tredje. Nu i andra spår 12 Cervic. I ledaryggen två Caviar from Mine. Trea på innern tre Marco Toro. 11.54 placerad som tvåa i andra spår. Tredje ytter, sex It's About Time. Lägger ner i andra fyra, Pure Steel, tio Nicky Lauda. Upp till varvning med fem Borsa Diablo i ledningen. 12 Sterbik utvändigt, kilometertiden 12,2. Fjärde på in nu tre Marco Toro. Femte inner ett Micke Sting. På innerna var nio Billy the Bronco. I andra spår avslutar duon 10 Nicky Lauda, 7 Underground Artist. Drygt 1300 meter till mål, främst 5 Borsa Diablo. 12 Sterbik utvändigt där bakom, 2 Caviar from Mine, 11.54. 1500 med Borsa Diablo i ledningen, kilometertiden 13,7. Via tredje duon, fyra Pure Steel, sju Underground Artist ut framför 11.54. Vi är ute på slutrundan, fem Borsa Diablo. 11.54 nu på utsidan, fem Borsa Diablo, 11.54 i andra spår i ledaryggen, två Caviar from Mine. 12 Sterbik där i andra, vi har i tredje duon, fyra Pure Steel, sju Underground Artist. 2000 meter, kilometer, tiden 13,9. Fem Borsa Diablo, 11.54 utvändigt. Två Caviar from Mine, nu i andra spår, fram invändigt, åtta Savile Row. De är här i mitten av svängen just nu med en halv längd till godo, ledande fem Borsa Diablo. Borsa Diablo, andra 11.54, tredje åtta Savile Row. Vid upploppets början på innen fem Borsa Diablo. Fem Borsa Diablo har drygat ut till 11.54 där Borsa Diablo före 54 Borsa Diablo.